Jag heter Sámal, lakne här i Landsjøkrusten. Jag arbetar skordøgn og løtene. Jag arbetar det som kallar gamla danskon för turnus starv. Och det är ofta det starv man hever där man börjar som lakne. Och det passar egentligen för mig till att jag akkurat börjar ur det första sjukvårdsversionen så alltid med faktiskt utbildning för 20 år sedan när jag arbetar i England egentligen. Det har alltid vid Atlant kom alltid förr östen ta i för till USA ta i 2005. Det har alltid vid Atlant kom alltid förr. Det var med andra grunden till att jag valde inte att göra min kliniska part i sjukhusen i USA så rocknar vi man för faktiskt bara en till USA som amerikanare. Och då valde jag att komma till England att göra passporten som nära förrjun och för vi är nära familjen och ta konvitja och konvitja te så det är en myvis Atlant och ett arbete alla tydna komma till förr. När man kommer till förr så är nog så lite nog så stort upp till toppen här som är jag tecknar att det är öliga kött så kan man stå sig vid lossen i färgen och som är öliga lätta ta sig vid och inte man kan nytt i färgen inte man att bröd på nutchen och börja kan nytt så är det just möjliga för i alltid man ska bara ha hoen till det så kan man och det alltid är också dåligt i färgen att är det ganska så när tar du extra en arbete så ska du passa det här och så är det här men i färgen så släpper man faktiskt en större bon att skapa sin egen roll och synter och man har inte mer frälse till det som är alltid nog så dåligt och det är ganska så ordla positiv plus vi färgen som är nog som om det kvar här man kanske när i lakten och ska bygga här att släppa till att mynta kusse sjukhus värst vi reach som helt än bara vara en hamsterperiod eller en brickerspel eller något som man säger det glömmer mig också till just